Uttagningen till årets kock går till på förra sätt att vi har fått in fantastiska recept nu på höstkanten. Vi har en stor digital jury med cirka 30 duktiga matlagare kockar runt om i landet, till och med några utomlands tror jag år. Sen ska vi koka ner det till 24 semifinalister. Sen fortsätter vi ut på en gastronomisk turné i Sverige, besöker 3 stycken städer och så småningom ska vi koka ner det till 8 briljanta finalister till Göteborg. Uppgiften i år är ju sig. Och det var en hel del variationer på sig, men det var väldigt många som har legat i mjölk, mjölkrimmat och liknande. Det var väldigt tydligt att man använde sig av eld på alla möjliga sätt, alltså snabbare tillagning för att få lagad smak på fisken. Det var ingen trend så där man såg något speciellt upplägg, det var några olika. Så mycket grönsaker, fisken, inte så mycket lyx. Ja, den ingrediensen som stack ut på ett lite märkligt sätt tycker jag var enbärsoljan. När man väljer att använda 1 deciliter olja i en marinad. Och en enbärsolja är ju väldigt kraftig i smaken och den måste ju ta överhand 100% i den här rätten. Tjära har jag ju aldrig sett i matlagning innan. Och nu i den här har vi sett vid ett flertal tillfällen folk som använder sig av tjärsirap som jag är helt obekant med faktiskt. Men spännande om man får smaka så småningom. Likheten mot förra året tycker jag inte så påtaglig. Däremot så finns det ganska många recept som är likadana i tankegången och i upplägget. Men jag tycker ändå att man har tagit steg fram till fri matlagning samtidigt som vi får lägga ner extra mycket tid i år så jag tittar på recepterna. Vad innehåller rätten? Det är nog inte konstigt om man sneglar väldigt mycket på den typen av rätter som presenterades förra året och snappar upp både idéer och smakkombinationer som kommer igen året därpå. Det är helt omöjligt att känna igen kocken eller restaurangen när man tittar på bilderna. Så här. Det man kan känna igen kanske det är fotografen. Det är ju några proffsfotografer som finns där ute. Det är väl det, men jag har ingen aning om vad som ligger bakom maten. Man kan ju se porslinet också, att det här porslinet återanvänds ett par gånger på bilderna. Det kan ju vara från samma restaurang. Men sen vilken kock eller vilken matlagare det är som är bakom, det är helt omöjligt att se. Man kan se genom att läsa receptet vilken nivå de här kockarna jobbar på normalt. Man kan inte säga specifikt kanske att det kommer från den och den krogen, men man kan se vilken typ av finess som de normalt jobbar med. Ett väldigt stort ansvar att bedöma ett recept utifrån bild och ett papper. Men jag tror att vi alla juryn har en väldigt bra smaksinne och man har en bild tydligt när man ser receptet, hur det smakar. Man kan göra bedömningar där man ser om det finns fatala misstag i ett recept som gör att man kan se om det där blir gott eller inte rent proportionsmässigt. Du får ju använda dig av texten framförallt då för att få en uppfattning om smaken. Och sen rätt snabbt då så tittar man ju i texten och ser om det återspeglas i bilden då. Och då gör man en snabb bedömning. Att står det 48 innertemperatur och man ser att det är en snittyta som är helt genomstekt på bilden, då är det inte 48, då kanske det är 60 eller 70 grader. Och så stämmer inte det, då tycker man ju att kocken inte följer sitt egna recept då. Men att sen äta maten, det är väldigt enkelt att bedöma, för då känner du smakerna, du ser uppläggningen framför dig. Det som händer är att vi vaskar fram 24 stycken duktiga matlagare och sen så kommer maten smakas därifrån. Och det är alltid en väldigt, väldigt bra vinnare som tar hem.